5, 4, 3, 2, 1, kör! Vänta, höger 5, 80. Vänster 3 plus, sten yttre till höger 2, 60. Höger 5 minus, 80. Höger 4, 50. Varning, vänster 4, minus över krön. Dubbelvarning. Vänster 4 plus till höger 3 hinder på inner. Vad sa du? Det här, chikanen. Ja, vad är det? Vänster 4 till höger 3. Till vänster 1 kommer direkt här. I väg trångt där också. Kort på 0 höger. Till öppen vinkel 1. Till höger 2. Till vänster 5, 100. Vänster 6 till höger 5, 100. Kommer vänster 4, smalt, 80. Mellan räckorna kvar. Ja, just det. Här då. Vänster 2. Ja, oh. Mellan räcket. Höger 3, över krön. Nästa. Öppnar. Nästa. 50, vänster 4, nyper, 2, 30. Öppen höger. Vinkel 1 över krön i vägskäl. Kings 80. Nästa här. Vänster 1 kommer sen. Ja, baklada. Smalt till höger 4 minus. Nästa. Vänster 3 plus. Nästa. Höger. Smalt höger 2 plus. Nästa. Till vänster 5, 60. Nästa. Vänster 2 minus över krön. Till höger 3 plus. Öppnar 100. Höger 5 över krön, 120. Kort höger 5 minus 50. Håll mitten över krön. Nästa. 60. Kort vänster 3 förbi vägskäl. Ja. Till höger 5 minus. Trångt. Vänster 4 halvlång. 40. Sen höger 2 minus till krön i höger 5. Sen är det mål, vänster 4 smalt, 60. Sen kommer en öppen vinkel.